Jag tänkte den andra stämma till en låt som jag spelade in för länge sedan. En vals ifrån Hedemora som går i D-moll. Och den går i harmonisk D-moll, heter det, med finspråk. Och det betyder alltså D, E, F, G, A, bass, sis och D. Alltså låg sjätte ton och hög sjunde ton i D-mollskalan. D, E, F, G, A, bass, sis, D. Och den bygger på en ackordsföljd som är väldigt vanlig. Och det är alltså att det är skalans första ton, det ackordet, och skalans femte ton, det ackordet, fram och tillbaks och sluta på första ackordet. Börja på första och så fram och tillbaks mellan de ackorden och sluta. Där har du första reprisen. Andra reprisen börjar på skalans fjärde ton, fjärde ackord. Så vi tittar lite på det. Vi har D-moll. Första ackordet måste ju bli ett D-moll-ackord. Då har du tonerna D, inte E men F, inte G men A. D, F, A, alltså första ackordets toner. Femte ton i skalan blir A. Och då blir A-dur-ackordet. A, inte B men sis, inte D men E. A, sis, E. Och G, G-mollackordet då. Då har du ju G, inte A men bass, inte C men D. Nej, sis är det ju D-moll. Harmonisk D-moll. Alltså G, bass, D. G, bass, D är tonen i G-moll-ackordet. Och det är de tre ackorden som den här låten jobbar med. Jag gör så här att jag spelar låten en gång melodistämma och en gång en andra stämma. Thank you.
pilsen. Nu kortar jag ner dem lite. Okej. Melodin börjar på ett F. Så långt är det ett D-mollackord. Och då gör stämman, i alla fall om jag får bestämma, så här. Då börjar den på ett D. Så. Och melodin fram till det stället. Precis där ska det byta ackord. Så då gör jag. Och där kommer D-mollackordet tillbaks. Så stämman till första reprisen blir så här då. Börjar på D. Andra stämmer alltså till första reprisen. Andra reprisen, den börjar med ett G-mollackord. Och ett D-mollackord. Och ett A-dur-ackord. A7 egentligen. Och så D-mollackord. Och så är det ett annat slut. Eller samma slut som i första. Så att till det där G-et. G-mollackordet bestod av G, bass och D. Då tar jag ett bass där nere. För andra stämman ska ju ligga under så mycket. Alltså en bit under melodin. Om inte det går, som det kommer att visa sig i den här låten snart, då får man lägga stämman över melodin. Nej, inte för mycket teoriprat här, för det här med stämmor det är en hel vetenskap. G-moll. Andra reprisen börjar på G-moll. Melodin börjar på ett G. Då tar jag och börjar stämman på ett bass. Melodin börjar. Då gör jag så här. Och nu kommer D-mollackordet tillbaks. Och då har jag ett F i stämman där. Melodin. D-moll. D-moll. Och då gör jag stämman. Bass. Och
här går melodin ända ner till A på G-strängen. Och då finns det ingen A-dur-ton som ligger lägre än den. Så då får jag lägga stämman över melodin. Och då tar jag sis. Andra stämman blir så här. Så att det tar vi på en någon slags teorilektion. Men min ambition är att stämman ska göra melodin ännu bättre. Den ska stötta. Den ska hjälpa melodin. Och samtidigt ha en egen slags melodilinje. Det är jättetråkigt med stämmer som är teoretiskt skrivna. Det kan vara rätt ton på varenda ställe, men det blir jätteknäppt och tråkigt och sådär. Så att, det är min teori. Stämman ska leva ett eget liv, men inte överrösta melodin. Nu tar jag låten en gång melodi och en gång stämma. Sen ses vi på nästa lektion. Thank you.
tänka mitt uppe i alltihop. Jag börjar tänka på hur la jag stråkföringen när jag spelade in den här för länge sedan på samma vis som nu. Så därför blev stråkföringen lite blandad. Men alltså det hitta din stråkföring. Man kan ju alltså binda mer eller mindre. Tempot. Man kan bilda mer om man spelar en lite snabbare än. Och det var nog så jag började. Men fan, det var bra för idag. Jag vet inte hur mycket jag ska göra med stämmor och sånt där. Det här är väl någonting som var och en får upptäcka själv. Men det är ganska kul att klura ut en stämma till en melodi. Okej, tack för idag.